Hannes från Fox Rage här. Idag ska vi fiska lite abborre. Där vi fokuserar mest på det Europalanserade striking. De metoderna vi kommer köra idag är först och främst Nedrig-fisket. Där jag kommer gå igenom och visa lite tekniker och metoder. Förutsättningarna idag känns bra. Kommer sol hela dagen, mycket vind. Så det är bara lite upp grumligt vatten. Där vi förhoppningsvis hittar abborren också. Nedfisket är ju inte alltid en metod som tillämpas hela tiden. Det är ju någonting som du vill bedriva när fisken är inaktiv. När det är kallt i vattnet, de inte riktigt har kommit igång. Och du vill kunna presentera ett bete sakta, effektivt framför fisken under en längre stund. Så att fisken har tid på sig att bestämma sig för att ta betet helt enkelt. För det du gör är ju att du fiskar ju betet väldigt långsamt. Antingen så twitchar du den sakta över botten med långa vevstopp. Och det är ju i de här vevstoppen när betet står upp lodrätt. Det är då fisken oftast brukar besluta sig för att hugga. Och det du kan göra är att antingen så kör du några ryck, 3-4 stycken. Sen så bara låter du betet stå still på botten. Så väntar du med linan spänd så att du känner allt. Eller så vevar du den långsamt hem över botten med långa paus. Det är ju egentligen det viktigaste. Ett tips är när du kör med Nedrig och du har ett ställe du vet att det står abborre på, eller det är väldigt stor chans att det står abborre på just den platsen. Och du har som idag till exempel mycket vind. Det är att du positionerar båten eller dig så att du kastar medvinds och inte motvinds. Vilket underlättar att du har ju betydligt mycket bättre kontakt med betet. Du känner allt som händer istället för att du ska stå och kasta sidleds mot vinden. Och du får den här stora linbågen. Vilket gör att du kommer känna betydligt mindre vad som händer med betet. Så försök alltid att positionera dig så att du har vinden i ryggen och kastar medvinds. För kastar du på fisk då kommer resultera i att du känner betydligt mycket mer och du kommer kroka med fisk. Ibland händer det även att gäddorna tar på Nedrig. Och det som är extra noga att kontrollera då, om du fiskar med till exempel fluorocarbon-tafs. De har ju så otroligt vassa tänder. Och det är väldigt lätt att de antingen biter av eller skadar tafsen. Så det du gör är att du känner på linan först. Så att det inte är några revor eller hack eller liknande i fluorocarbonet. Och även testar att testdra det så att det håller. Så att du inte blir av med något hackel i en abborremun eller någon annan fisk. Och den här klarar sig, så det är bara att köra vidare. Det jag gör nu är att jag står vid kanten till ett stort gräsflak. Kastar in över flaket där förhoppningsvis abborren står. Och det jag gör när jag tar hem min Nedrig nu är att... nu ska vi se. Nej, det är det. Det jag skulle säga i alla fall, det var att när jag tar hem betet i tjock gräsvegetation är att jag twitchar betet mycket mer aggressivt för att inte fastna i allt gräs. Och ännu en gång tafsen. Nu har den fått lite risper på sig. Så du bara känner och dra grejerna. Går den av då så är det bara byta. Så byter vi ut den direkt. Så vill man gärna ha. Det här är ju gränsfall. En 40-50 cm. Jag vill gärna ha till 70-80 nästan. Bara för att kunna ha så pass lång tafs ifall gäddorna kommer. Och sen även en osynlig bit för abborrarna om de är extra skygga. Too late, too late, too late.
Det jag försöker tänka på när jag ska hitta abborren i skärgården då, är ju att på de flesta platserna är det så otroligt klart vatten. Och en av de viktigaste aspekterna i mitt fiske är ju att försöka hitta grumligt vatten. Vare sig om det är naturligt grumligt vatten av strömmar och liknande, eller om det är från andra vitfiskar till exempel, eller fåglar som har varit och rört upp. Det absolut hetaste som jag tycker är ju att när du hittar idstim eller sutastim till exempel, som går på botten och grötar runt och drar upp en massa mat och liknande till abborren, så brukar det absolut kunna vara en av de hetaste platserna att fånga abborren på. Då de känner sig tryggare i det grumligare vattnet, även att de har föda och liknande som rör sig upp. Så det brukar kunna vara ett hett tips. Sen något annat som kan vara väldigt effektivt är att fiska på stora gräsbälten. För en av de sakerna som abborren livnärar sig på vintern och våren har vi märkt är stora trollsländerlarver. Kan ha hela magarna fulla av dem ibland. Och det kan ju vara en av anledningarna också till att vissa blir så stora. Och de hittar man ju i gräset på botten, så rör de sig där, och det är ofta där abborren står på våren. Så gräsbälten, lervika med gräs, eller bara att du hittar grumligt vatten, så ska du kunna lokalisera abborren. Så, första fisken för idag. Runt 1500-1600 gram. Fiskade vid en djupkant som går upp precis till ett gräsflak. Där stod hon. Fiskade väldigt långsamt. Hon tog ju självklart i pausen. Stenhårt. Striking har ju då 3 stycken nedbeten. Vi har ju Nedwormen. Finns i olika heta färger. Sen har vi Rage Nedbug, min personliga favorit. Och sen Nedochon. Nedochon hade jag valt framförallt när det är riktigt kallt i vattnet och fisken är riktigt seg. Nedwormen, när de är lite mer igång, du vill ha lite mer rörelse på betet. Och Rage Nedbuggen då. När du tar upp Rage Nedbuggen ur förpackningen så sitter ju fenorna ihop. Det jag vill göra är ju att dela på dem, armar och ben, så att den får så mycket rörelse som möjligt i vattnet när du fiskar hem betet. Och den här väljer jag ju när fisken är lite mer aktiv och de verkligen går igång på all rörelse som benen och armarna ger ifrån sig. Nedochon väljer jag att köra när det är riktigt kallt i vattnet och abborren är riktigt trög. Det jag gör då är att jag låter den mest stå statiskt på botten och bara sakta pilla med linan utan att flytta huvudet så att kroppen står och svajar. Så alltså så lite rörelse som möjligt i princip. Då brukar de flesta abborrarna kunna gå och luras. Nedwormen brukar jag fiska så att jag vevar hem betet långsamt på botten. Vilket genererar att den lilla padden den har där bak slår långsamt. Vilket brukar kunna trigga fisken till hugg när du väl stannar betet och den ställer sig upp. Sen vill jag passa på att nämna våra Torgrade nedskallar som är specialanpassade för betena. Det finns det 2 olika vikter. 1,8 gram och 5,3 gram. Och det som jag gillar så skarpt med de här skallarna, det är att de är lite bredare
Vilket gör att ditt bete kommer stå bättre på botten utan att lägga sig. Det kan jag varmt rekommendera. Och sen när det kommer till vilken utrustning du behöver för att kunna bedriva näddryggfisket. Jag kör ju ett Jigger Finesse 50-21 gram, 240 cm tycker jag är lagom längd. Haspelrullen 1000-2500 storlek funkar alldeles utmärkt. Jag kör en 2500. Linvalet så har jag valt att köra en 013. Du kan köra allt från 08 upp till 013 tycker jag. Tycker jag funkar alldeles utmärkt. Ja, men just spövalet är att jag brukar vilja köra ett spö, halvlångt spö med lite kralligare klinga. Just för att när du fastnar i gräs och liknande att kunna få sånt punch så du kan ta bort gräset direkt utan att du förlorar hela kastet. Och sen lite känsligare topp. Just så att jag ska kunna jobba så bra som möjligt med betet. För näddryggfisket går ju ut på att du ska verkligen finessfiska med den, långa pauser på botten. Och det jag brukar vilja göra ibland att när den ligger helt stilla på botten, att jobba lite lätt med toppen. Så att jag inte flyttar betet utan att jag bara dallrar på kroppen. Och det brukar kunna generera en del extra hugg. Nu har vi en stor sutare här vet du. Han har tagit betet. Fy fan vad coolt. Jävlar vad coolt. Det är det som är så effektivt med just näddryggfisket. Det är ju inte bara abborre du får. Mycket gädda. Även så blir det mycket sånt här. Brax, sutare, id. För det är ju någon form av maskliknande. Något som de här individerna ändå kan suga i sig. Så det är otroligt spännande. I det här fallet var den otroligt frustrerad hane. Men just att det är en sutarhane, det ser du på de här fenorna. Att de är mycket större än på honorna och att de är vinklade. Jättefin. Det jag brukar tänka på gällande färgvalet när jag är ute och fiskar, det är ju att är det bra väder som det är idag, soligt, inte så mycket moln, då brukar jag vilja köra en lite mer transparent jigg. Den fångar upp ljuset på ett helt annat sätt. Och det tycker jag fungerar riktigt bra. Sen har vi, är det lite sämre väder ute, så brukar jag vilja köra en jigg som inte är transparent, lite skrikigare färger. Här har vi en orange. Mörkgrön tycker jag funkar ypperligt. Men det är ju lite också så, du måste ju känna av själv vad du tycker funkar bäst för ditt fiske. För det är ju som sagt, det kan ju vara olika. Alltså olika beroende på vilken plats du fiskar. Vart i landet är du, sjö, är du på kusten. Alltså det är bara att känna sig fram liksom. Så kommer du se vad som funkar bäst för just ditt fiske. Och vad du lyckas mest med. Sen är det lite så också att du ska ju hitta ett bete som du känner dig trygg med, som du fångar fisk på. Och känner du dig trygg med ett bete, då kommer du kommer ju fånga mer fisk med det. För du kommer ju fiska det med mer självförtroende. Så är det. En av dagens fina fiskar. Rage Nedwormen. Riktigt sakta fiskar på botten. Tog precis bredvid en gräskant.
Sen lite hur jag tänker gällande fisket beroende på vilken tid på dygnet det är. Ja, för mig själv så har ju morgnar och kvällar varit bra. Morgnar mellan 6 och 10 på förmiddagen. Sen kvällstid 5 till 8 på kvällen. Då har jag haft det som absolut bäst. Och sen tiden däremellan har det varit som att fiskarna börjar röra sig väldigt mycket mer. Och man får leta väldigt mycket mer aktivt efter fisken. Och sen när klockan blir runt 4-5 igen, då har jag ofta märkt att de går tillbaka och ställer sig på det stället där jag hade fisken på morgonen igen. Så när du har det segt, visst absolut, du kan ju vänta och köra pannben och vänta på att det ska komma in individer igen. Jag tycker personligen att då är det ju läge att då åker du runt och testar andra möjligheter. Som på morgnar och kvällar, alltså lite grundare gräsflak och generellt mer grunt vatten tycker jag. Och sen på dagarna så har jag åkt ut och letat stora gräsflak, steniga partier och liknande. Så jag menar, är fisket segt, då tycker jag att det är en perfekt chans till att åka ut och leta och utforska andra platser där abborren kan stå. Oavsett vilken tid på dygnet, om det är morgon eller om det är nattetid. Bara du hittar rätt så kommer du hitta aktiv fisk som du kommer kunna fånga. Sen är det ju väldigt noga det kan vara väldigt stor skillnad på vilken metod du bedriver. Så många brukar ju åka ut och söka fisken med en vanlig jigg och jiggskalle. För att det går snabbast och det kan vara effektivast att hitta fisk. Men sen kan det ju vara så att abborren vägrar ta på en vanlig jigg. Får man slänga på något som Carolina, Texas, eller så kör du en, som min personliga favorit, Ned Rig, när det är riktigt segt. Och ibland är det till och med så att Ned Riggen inte ens funkar. Det jag har gjort då är att faktiskt köra på en lite mindre crank. Som jag vevar väldigt långsamt, väldigt få vevtag. Vevar ner till botten så att den precis touchar gräset. Eller leran eller stenarna eller vad det är. Och sen låta den sakta sjunka upp. Och det man kan göra också är att ibland vill inte abborren ha ett stigande bete på våren. När de är så riktigt frusna liksom och inte vill röra sig. Det jag brukar göra då är att jag tar till exempel en sån här klistervikt och sätter på magen. Så att du får den suspending. Vilket gör ju att när du vevar hem betet sakta precis över botten, att när du stannar det, då kommer betet stanna precis i ögonhöjd med fisken. Och den har väldigt god tid på sig att bestämma för att ta. Och det tycker jag har kunnat varit ett av de hetaste tipsen när det har varit riktigt segt. Det är just att köra med väldigt små cranks eller små jerks. Det brukar oftast kunna trigga igång dem. Alltså det är fan Jocke alltså. Tack för att ni har kollat. Hoppas ni har lärt er något mer i alla fall om näddryggfisket och vad det innebär. Glöm inte att följa kanalen. Se på notiser. Så kommer det även komma mer klipp i framtiden gällande de olika metoderna. Och alltså det är flitet där alltså. Det tappar det helt alltså. Följ gärna kanalen för att i framtiden lära er mer gällande abborrfisket och de olika metoderna som finns där ute. Vad fan ska jag säga sen? Men du kommer aldrig kunna klippa ihop det där så det låter bra. Hoppas ni har lärt er någonting gällande näddryggfisket. Om ni är sugna på att testa själva så glöm inte att kolla in Strike Kings produkter i er butik. Nej, det måste jag ta om där. Och vill ni lära er fler metoder och tekniker, glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Det går inte. Jag blir helt, jag kan inte. Vill ni lära er fler metoder och tekniker, glöm inte att följa oss på YouTube och våra andra sociala medier. Vad var det sen?